Vinterns bästa hästar bjuder Solvalla upp till spännande V75-finaler på lördag. Och Anders, det är stor sport på gång? Ja, V75-finalerna på Solvalla, de är mytomspunna. Det är full körning från att startbilen släpper fälterna till att de går i mål. Ja, det är en dag jag ser fram emot och många med mig. Den pånyttfödde Ontrack Piraten vann guldfinalen i fjol. Han är med i år igen. Han är med i år igen. Han har varit var vinterns några år nu och han fortsätter att förstärka det. Han var ju fantastisk senast. Det blir jätteroligt att se. Det är tredje gången han kan ta hem Bullworks om det skulle bli så. så att det är ju någonting bara det. Men det är ett tufft motstånd verkligen. Hur rankar du hans chanser? Jag sätter väl innan som fyra i loppet. Västerbonden News från ledningen. Min vinnare, det är Zenit Brick. Jag tycker han är fantastiskt bra. Alltså, som han såg ut senast också. Jag tror de får tufft att stå emot Zenit Brick. Och sen Dante Bocco. efter det om Traktpiraten. Och andra highlights under dagen när du har kikat igenom programmet och, och hittat några godbitar? Ja, vi börjar ju direkt i v 75 Vilken duell där mellan Justis Ås och Slides och Easy De möttes ju i Halmstad och då hann Justis Ås undan för Slides och Easy Men Fleming Jensen är ute efter revansch. Och det här är två topphästar. De här kommer att dyka upp i något större lopp eh, under våren, sommaren. Så att det börjar direkt färgsprakande i A-1. Tar man en och ett tuff eller tar man båda på V75? Eh, hur är du? Fegis. Fegis, då tar du båda. Okay. Ja. Right. Ja. <laughs> Något annat att eh, fundera på? Ja, Rolls är, är stor favorit. Det är Mats Rånlunds nya flaggskepp. Han är jättebra, men han har fått spår ett, och han kan inte svara ut Global Science till exempel från början. Så där tror jag man ska leta skräll i den avdelningen. Och sen har vi avdelning sju. Eh, Kahar Kuse har ju hittat nytt liv hos eh, Katarina Lundström och Ulf Ohlsson i spakarna. Passar jättebra. Eh, men ehm, en som jag väntar på är Sambuca Night. Men Jag tror vi kan avsluta med en Sambuca på lördag. Mm, trevligt. Det finns andra godbitar också. När drar vi igång? 13.45 med uppsnack med Timo Nurmos och Reed Express tårta. Tårta? tårta. <laughs> Det du. Tårta på lördag.